Roger Nordin avslöjar sanningen om relationen med Darin Sanyar. Roger Nordin och Darin Sanyar syns ofta ihop. Nu berättar Roger för Hent hur relationen verkligen ser ut. En hel del backstage-häng har det ju blivit, skriver han i ett meddelande till Hent. Roger Nordin, 46, leder Sveriges största morgonshow Riks Morgonzoo ihop med Laila Bagge, 50. Någon som ofta gästar Riks Morgonzoo är artisten Darin Sanyar, 36, och det blir jämnt och ständigt härliga samtal i studion. Darin har även varit en del av Riks Morgonzoos festival under flera års tid och ser ut att komma väl överens med Roger och Laila. Men hur ser egentligen relationen ut på det privata planet? Verkliga relationen mellan Roger Nordin och Darin. När Hent når Roger med frågan om han och Darin känner varandra även privat delar han med sig av hur relationen verkligen ser ut. Nej, det kan jag inte säga. Däremot så har Darin varit en återkommande och härlig gäst i Morgonzoo-studion sedan han slog igenom 2004. Han har ju även varit med oss under våra festivalturnéer och när vi sände radio från både Åre och Spanien. Så en hel del backstage-häng har det ju blivit. Han kommer ofta med bra tips på vart man borde åka på semester, skriver Roger i ett meddelande till Hent. Sanningen om Darin Sanyars kärleksliv, orden om tunga uppbrottet. Darin har på senaste dykt upp i flertal intervjuer, det beror på att han nu släpper en helt ny platta. I samband med Prideveckan 2020 kom Darin ut som homosexuell via ett inlägg på Instagram. Sedan dess har han allt mer avslöjat små detaljer om sitt kärleksliv. Bland annat kom det fram att den nya skivan handlar om ett tidigare uppbrott. Jag var hjärtekrossad. Det var ju då jag hade sålt min lägenhet i Stockholm, hittade ingen annan, hamnade i min semesterlägenhet och sedan hamnade jag i en liten lägenhet i La. Turnéer var inställda då det var pandemi, vad hände med jobbet liksom? Och så försökte jag komma över den där relationen också, det var ju en av de jobbigaste grejerna, säger Darin om den tunga tiden som kom att bli underlag för ny musik. Idag är däremot Darin i en lycklig relation, men vem den hemliga pojkvännen är håller han för sig själv.